Visa att 3 upphöjt till 4 parentes upphöjt till 2 kan skrivas 3 upphöjt till 8 utan att använda potenslagarna. Om man ska använda potenslagarna så blir det jätteenkelt. Multiplicera med 2, bara. 4 multiplicera med 2 bara, så får man det. Men vi får inte använda den. Så här har, vi, där har vi 3 eh, upphöjt till 4.

Potens Potence Log and of the Potence Logger.